Vem fan köper nya Chanel-väskor, gömmer dem bakom gardinen? Oh my god, alltså jag har längtat efter den här dagen när du blir så här. Wow! Wow! Okej, vi öppnar nu. Oh my god, oh my god. Mm. Det finns ingenting som är fel med att ha ett shoppingberoende om du köper för mycket Chanel. Alltså, absolut ingenting. Nästa, nästa. Alltså, jag blir pirr i muck. Oj, den var fin. Wow. Oj, oj, visst är det en bra modell? Den där har jag nu i blått, turkos, rosa och mörk jeanstyg. Va? Ja. Alltså, du är så rik!